Bring them a poop camera box. Hey, Cities. Hey. Simba springer in. Let's do this. Vilken entré! Hej! Hej, kom hit! Nej, men sända. Du var sur. Victoris. Oj, press jag till då. Hitta mat på en gång. Sidus äter. Ja, men det gör han alltid. Så fort han kommer. Det är lugnande tabletter i den där. Va? Lugnande tabletter i den där. Ja, det kan han behöva. Boris. Fräs. Det fräsar på mamma. Hon går under soffan och ska träffa Bananis där inne. Ska fräsa till Bananis snart vi har. En av dem ska springa ut snart. Ja, eller så blir de jättebra kompisar. Ja, exakt. Vi kan ligga här tillsammans. Och hata alla andra. Vad är det fint ju? Tjockisida alltså. Först när du gör jämt när vi kommer att äta. Nej. Fräste han också. Ja. Du stör mig, jag äter. Fräst. Alla är bara sura idag. Jag vet. Det räcker man kommer och bara, fuck off.